Lektion 1. Kaffeval. Jag tror att jag ska äta en cappuccino idag. Hur är det med dig? Jag lutar åt en latte, faktiskt. Jag älskar den krämiga konsistensen. Det låter läckert. Vad gillar du mest med lattes? Jag njuter av smidigheten och hur mjölken kompletterar espresson. Jag förstår det. Cappuccino har den där fina balansen av skum, vilket också är bra. Ja, och jag älskar hur det känns som ett litet moln i min kopp. Exakt. Varje klunk känns så tröstande, särskilt på en kylig dag. Föredrar du ditt kaffe starkt eller lite mildare? Jag brukar gilla det starkare. Det väcker mig verkligen på morgonen. Lektion 2. Reseförberedelser. Jag måste dubbelkolla mitt pass och biljetter innan resan. Det är ett smart drag. Det är alltid bra att vara förberedd på resor. Absolut. Jag har inte råd att glömma något viktigt. Har du redan packat dina väskor? Nästan klart. Jag vill bara se till att jag har allt organiserat. Det är viktigt. En välpackad väska gör resan så mycket enklare. Ja, och jag gillar att hålla mina väsentliga saker lättillgängliga. Bra idé. Det sparar tid när du är på flygplatsen. Exakt. Jag föredrar att njuta av resan, inte stressa över att glömma något. Lektion 3. Ny början. Hej där. Är du ny i stan? Ja, jag flyttade hit förra veckan. Allt är fortfarande så fräscht för mig. Det är spännande. Hur har du hittat den hittills? Det är jättebra, men jag försöker fortfarande lära mig. Jag kan tänka mig. Att utforska en ny plats kan vara både roligt och överväldigande. Exakt. Jag har redan hittat några trevliga kaféer, vilket hjälper. Kaféer är ett bra sätt att träffa nya människor och känna sig hemma. Ja, och alla har varit så vänliga, vilket är betryggande. Det är underbart att höra. Att skapa kontakter är nyckeln i en ny stad. Lektion 4. Rensa fördelar. Jag trodde aldrig att sanering kunde ha en så positiv inverkan på välbefinnandet. Rätt. Det är otroligt hur rent fysiskt utrymme också kan rensa mentalt utrymme. Exakt. Jag kände mig lättare och mer fokuserad efter att jag städat. Ja, och det är som en frisk fläkt i ditt hem. Jag älskar hur det kan göra så stor skillnad i ditt humör. Absolut. Det ger befogenhet att släppa saker du inte längre behöver. Jag har märkt att jag är mer produktiv i en städad miljö. Samma här. Skräp kan vara så distraherande. Det är intressant hur en enkel uppgift kan leda till så djupgående förändringar. Lektion 5. Kvalitetsrecensioner. Vad ska jag leta efter kvalitetsrecensioner? Du kan hitta dem på webbplatser dedikerade till recensioner, som konsumentrapporter. Det är ett bra tips. Jag kollar ofta flera källor för att få en balanserad bild.
Ja, det är klokt att jämföra feedback från olika användare också. Exakt. Det hjälper att se både positiva och negativa upplevelser. Och videorecensioner kan också vara till stor hjälp, eftersom de visar produkten som används. Absolut. Att se den i aktion gör stor skillnad när det gäller att förstå dess egenskaper. Dessutom kan du ofta hitta detaljerade förklaringar som textrecensioner kan missa. Jag ska definitivt titta på det. Visuell information är vanligtvis mer engagerande. Lektion 6. Historisk kontext. Jag hörde att de försökte skydda henne från sjukdomen, men tyvärr dog hon 1955. Det är hjärtskärande. Det är alltid svårt att förlora någon trots försök att hjälpa. Ja, speciellt när man betänker hur mycket framsteg som har gjorts sedan dess. Absolut. Det är en påminnelse om hur långt medicinsk vetenskap har kommit. Det är viktigt att komma ihåg dessa berättelser för att uppskatta framsteg inom vården. Ja, och de påminner oss om vikten av forskning och förebyggande. Det är avgörande att lära av det förflutna för att förbättra framtida resultat. Definitivt. Varje steg framåt bygger på historiens lärdomar. Det är en bitterljuv insikt, men det hjälper oss att hedra dem vi har förlorat. Lektion 7. Kundnöjdhet. Hur kan vi säkerställa kundnöjdhet? Ett viktigt sätt är att erbjuda utmärkt kundsupport. Jag håller helt med. Support kan göra eller bryta en kunds upplevelse. Ja, och att vara lyhörd på förfrågningar skapar förtroende hos kunderna. Absolut. Det visar dem att deras oro värderas. En annan viktig aspekt är att regelbundet samla in feedback. Det är sant. Det hjälper oss att förstå vad kunderna verkligen vill ha. Ja, och att använda den feedbacken för att förbättra tjänsterna är avgörande. Allt handlar om att skapa en cykel av ständiga förbättringar. Lektion 8. Inställningar för bärbar dator. För bärbara datorer tror jag att den lätt skulle vara bekväm. Jag håller med. Portabilitet är viktigt, särskilt om du reser mycket. Ja, jag föredrar något som jag lätt kan bära runt utan krångel. Jag också. En lätt bärbar dator gör det lättare att arbeta var som helst. Och jag tycker att batteritiden också är viktig för användning på språng. Definitivt. Det är frustrerande när du måste söka efter en plugg ofta. Har du några specifika märken i åtanke? Jag har hört bra saker om flera märken, men det beror verkligen på vilka funktioner du behöver. Det är sant. Att balansera vikt med prestanda är nyckeln. Lektion 9. Artigt beteende. Det är väl inte svårt att vara artig? Inte alls. Enkla gester kan räcka långt för att visa respekt. Exakt. Bara att säga snälla och tack kan göra stor skillnad. Ja, och att vara uppmärksam på personligt utrymme är också viktigt. Absolut.
Du bör inte knuffa eller knuffa människor på trånga platser. Det är sant. Allt handlar om att ta hänsyn till andras komfort. Och att täcka för munnen när du hostar visar hänsyn till dem runt omkring dig. Definitivt. Artighet bidrar till att skapa en trevligare miljö för alla. Det är en liten insats som kan leda till en mycket trevligare atmosfär. Lektion 10. Perfekt outfit. Hej där! Har du tittat på menyn än? Inte än, men jag är spänd på att se vad de erbjuder. Jag hoppas att de har något snyggt som passar tillfället. Ja. Jag älskar ett ställe där jag kan klä ut mig lite och njuta av en god måltid. Exakt. En perfekt outfit kan verkligen förhöja matupplevelsen. Har du något specifikt i åtanke för din outfit ikväll? Jag funderar på att bära min nya kavaj. Det är en touch av klass. Det låter bra. Jag kanske går med en snygg klänning som är både elegant och bekväm. Komfort är nyckeln. Det är svårt att njuta av din måltid om du inte mår bra i dina kläder. Lektion 11. Ankomst till Hawaii. Eftersom Hawaiiöarna är så långt från vilket land som helst, kan man undra hur folk kom dit. Det är en fascinerande fråga. Migrationens historia är ganska spännande. Ja, jag har läst att tidiga polynesier använde kanoter för att navigera i det stora havet. Exakt. De var otroliga upptäcktsresande som förlitade sig på stjärnorna och havsströmmarna. Det är otroligt hur de hittade till så avlägsna öar. Och de etablerade en rik kultur som frodas än idag. Ja, traditionerna och sederna de förde med sig hyllas fortfarande. Det är ett bevis på mänsklig motståndskraft och äventyr. Definitivt. Deras resa är en inspirerande del av Hawaiis historia. Lektion 12. Musikpassioner. Mitt favoritämne är musik. Jag gillar att sjunga och att spela klarinett. Det är underbart. Musik har ett så kraftfullt sätt att uttrycka känslor. Jag håller med. Att spela klarinett gör att jag kan skapa vackra melodier. Att sjunga är också ett bra sätt att få kontakt med andra. Ja. Har du någonsin funderat på att gå med i en kör eller ett band? Jag har. Det skulle vara kul att samarbeta med andra musiker. Definitivt. Det är inspirerande att skapa musik tillsammans som en grupp. Jag älskar hur musik kan föra människor från olika bakgrunder samman. Exakt. Det skapar en känsla av gemenskap och tillhörighet. Lektion 13. Snygga preferenser. Jag vill ha något snyggt men också funktionellt till min nya outfit. Det är ett jättebra mål. Allt handlar om att hitta rätt balans. Exakt. Jag behöver något som ser bra ut men som också tillåter rörelse. Ja. Komfort bör aldrig offras för stil. Har du något specifikt utseende i åtanke? Jag tänker på en chic jumpsuit. Det är både trendigt och praktiskt. Det låter perfekt.
Jumpsuits kan vara så mångsidiga. Det är de verkligen. Du kan klä dem upp eller ner, beroende på tillfälle. Jag älskar den flexibiliteten. Jag kanske letar efter något liknande för mig själv. Lektion 14. Talande fisk. Om min fisk kunde prata, undrar jag vad han skulle säga. Det är en rolig tanke. Jag har en guldfisk också. Han simmar runt i sin skål hela dagen. Rätt. Jag slår vad om att han har många äventyr att dela om han kunde. Absolut. Han måste se alla möjliga saker från sin lilla värld. Det är intressant hur husdjur kan ha sådana personligheter, även om de inte pratar. Ja. Min guldfisk verkar känna igen mig när jag närmar mig skålen. Det är bedårande. De blir verkligen en del av våra liv. Jag tycker att det skulle vara roligt att höra hans tankar om hans dagliga rutin. Definitivt. Vem visste att en guldfisk kunde ha ett så rikt inre liv? Lektion 15. Att arrestera situationer. När de arresterar människor är det ofta en allvarlig situation. Ja, vissa personer behöver gripas och häktas av olika anledningar. Exakt. Det är viktigt för att upprätthålla allmän säkerhet. Men processen kan vara ganska komplex, eller hur? Definitivt. Det finns juridiska förfaranden som måste följas. Ja, och det är avgörande att se till att allas rättigheter respekteras. Jag håller med. Rättvisan ska alltid skipas rättvist. Det är en känslig balans mellan verkställighet och medborgerliga friheter. Absolut. Det är en viktig del av ett fungerande samhälle. Lektion 16. Få ut det mesta av tiden. Du bör göra det bästa av varje minut. Tid är en rolig sak. Jag håller helt med. Det kan glida iväg så snabbt om vi inte är försiktiga. Ja. Jag kommer ofta på mig själv med att önska att jag hade utnyttjat min tid bättre. Samma här. Det är viktigt att prioritera det som verkligen betyder något för oss. Exakt. Små ögonblick kan leda till betydande upplevelser. Ja, och ibland ger de enklaste aktiviteterna mest glädje. Allt handlar om att vara närvarande och uppskatta nuet. Absolut. Jag tror att det är en värdefull lärdom för alla. Låt oss förbinda oss att få varje ögonblick att räknas framåt. Lektion 17. Mysig hemshoppning. Jag också. Jag vill göra mitt hem mysigare. Vad sägs om att handla nya hemartiklar tillsammans? Det låter som en rolig idé. Det finns så många alternativ att välja mellan. Exakt. Jag älskar att hitta föremål som ger värme och personlighet till ett utrymme. Ja. Mysig inredning kan verkligen förvandla ett hus till ett hem. Har du några specifika saker i åtanke? Jag funderar på några mjuka plagg och prydnadskuddar. Det är bra val. De lägger till komfort och stil. Absolut. Jag vill också hitta lite varm belysning för att skapa en trevlig atmosfär.
Ja. Belysning kan göra en sådan skillnad för att skapa stämningen. Lektion 18. Gemenskapssammankomster. Många säger att de föredrar att träffas i små grupper. Tror du inte? Ja, det skapar en mer intim och bekväm miljö för alla. Exakt. Mindre sammankomster möjliggör ofta djupare samtal. Och det är lättare att få kontakt med andra på ett personligt plan. Ja. Jag tror att det främjar en känsla av gemenskap och tillhörighet. Dessutom kan det vara mindre överväldigande än större evenemang. Absolut. Det är skönt att känna sig sedd och hörd i en mindre grupp. Jag håller med. Alla kan dela sina tankar och idéer mer fritt. Det är ett underbart sätt att bygga relationer och stötta varandra. Lektion 19. Navigera på flygplatsen. Låt oss kolla på flygplatskartan för att hitta runt. Det är en bra idé. Jag går alltid lite vilse på stora flygplatser. Samma här. Det kan vara överväldigande med så många terminaler och grindar. Ja. Jag vill bara se till att vi inte missar vårt flyg. Exakt. Att veta var bagageutlämningen är skulle också hjälpa. Ja. Låt oss se till att allt är klart innan vi går ombord. Bra tänkt. Lite planering räcker långt på flygplatsen. Definitivt. Det kommer att göra hela reseupplevelsen smidigare. Okej, låt oss hitta kartan. Lektion 20. Ankomsten till Alamo. När Bowie kom var ett ganska avgörande ögonblick i historien, eller hur? Ja, speciellt eftersom Texas volontärer förberedde Alamo för en belägring. Exakt. Spänningen byggdes upp och alla visste att något betydande var på väg att hända. Det är intressant hur dessa tidiga beslut formade Texas framtid. Ja. Bowies ledarskap spelade en avgörande roll för att samla försvararna. Och andan av enighet bland volontärerna var verkligen inspirerande. De var redo att stå fast mot överväldigande odds. Det är anmärkningsvärt hur en sådan beslutsamhet kan komma från en gemensam orsak. Verkligen. Händelserna vid Alamo är fortfarande ihågkomna som en symbol för tapperhet. Lektion 21. Träningsplaner. Följer du en specifik träningsplan dessa dagar? Inte riktigt. Jag hittade några online-videor som jag gillar att följa. Det är ett bra sätt att hålla sig motiverad. Vilka typer av träning gillar du? Jag älskar styrketräning och lite konditionsträning. De håller mig pigg. Det är utmärkta val. Jag tycker att det blir intressant att blanda ihop saker. Exakt. Jag försöker lägga till olika övningar för att utmana mig själv. Har du märkt några förändringar sedan du började? Ja, jag känner mig starkare och mer säker på mina förmågor. Det är fantastiskt. Konsistens lönar sig verkligen i konditionen. Lektion 22. Lokala matäventyr.
När jag reser letar jag alltid efter lokala gatumatstånd eller marknader. Det är en bra idé. De erbjuder ofta de mest prisvärda och autentiska alternativen. Ja. Det är det bästa sättet att uppleva den lokala kulturen genom mat. Jag älskar att prova nya rätter som jag inte skulle hitta på typiska restauranger. Exakt. Street food har en unik charm och smak. Dessutom görs den vanligtvis färsk precis framför dig, vilket är spännande. Jag håller med. Det känns som ett litet äventyr för varje tugga. Och du kan ofta chatta med leverantörerna, vilket ökar upplevelsen. Ja. De brukar ha bra historier om maten de serverar. Lektion 23. Få ut det mesta av dagen. Låt oss få ut det mesta av dagen. Låter bra. Absolut. Vad har du i åtanke för idag? Vi kunde börja med en god frukost och sedan ge oss ut för att utforska lite. Det låter perfekt. Ska vi ta med något till våra äventyr? Kanske lite snacks och vatten när vi blir hungriga. Bra idé. Det är alltid bra att ha förfriskningar till hands. Jag tycker också att det skulle vara roligt att ta med en kamera för att fånga vår dag. Ja. Jag älskar att ta bilder för att minnas våra äventyr. Låt oss packa ihop och göra denna dag oförglömlig. Lektion 24. Försäkringsrekommendationer. Jag rekommenderar att kolla med olika företag för priser och täckning. Det är smart. Det är viktigt att jämföra alternativen innan du fattar ett beslut. Exakt. Varje företag erbjuder olika planer och förmåner. Ja, och vissa kan ha specialerbjudanden som kan spara pengar. Jag har upptäckt att läsning av recensioner också kan hjälpa till att välja rätt leverantör. Det är sant. Det är trevligt att höra från andra om deras erfarenheter. Och glöm inte att fråga om kundservice. Det är avgörande för alla försäkringar. Absolut. Du vill vara säker på att de är pålitliga när du behöver hjälp. Låt oss göra lite forskning tillsammans för att hitta de bästa alternativen. Lektion 25. Insikter om djurens beteende. Vissa antropologer har lärt sig så mycket om de ovanliga beteenden som observerats hos många djur. Ja, det är fascinerande hur deras studier kan avslöja så mycket om djurintelligens. Exakt. Djur uppvisar ofta beteenden som överraskar oss. Jag tycker att det är intressant hur sociala strukturer bland djur kan spegla mänskligt beteende. Ja. Det visar att vi delar fler likheter än vi kanske tror. Och att förstå dessa beteenden kan hjälpa oss i bevarandeinsatser. Absolut. Ju mer vi vet, desto bättre kan vi skydda deras livsmiljöer. Dessutom berikar det vår förståelse av den naturliga världen. Det är fantastiskt att tänka på hur mycket det finns kvar att lära. Lektion 26. Göra pasta. Stor. Hur börjar vi göra pastan? Först gör vi en brunn med mjölet. Det låter enkelt nog.
Lägger vi till äggen härnäst? Ja, vi knäcker äggen direkt i brunnen och börjar blanda. Jag älskar den processen. Det känns så praktiskt och traditionellt. Det gör det verkligen. Det är ett roligt sätt att få kontakt med matlagning. Och jag kan inte vänta på att se hur det förvandlas till det. Exakt. Att knåda degen är en av de bästa delarna. Ja, det är tillfredsställande att känna att det går ihop. Lektion 27. Använda grönsaker. Kan jag använda vilka grönsaker som helst i maträtten? Ja, definitivt. Du kan använda till exempel svamp eller paprika. Det är bra val. De lägger till smak och konsistens. Exakt. Dessutom ger de livfulla färger till tallriken. Jag älskar att använda färska ingredienser kan lyfta en maträtt. Ja. Det gör att allt smakar så mycket bättre. Och det är ett bra sätt att införliva hälsosamma alternativ i våra måltider. Absolut. Låt oss bli kreativa med de grönsaker vi väljer. Jag är spänd på att se hur allt hänger ihop. Lektion 28. Begravningstullen. När man indikerar begravning, vad händer vanligtvis under ceremonin? Vanligtvis går de sörjande innan kyrkogårdsarbetarna täcker kistan med jord. Ja, och det är en stund av eftertanke för alla närvarande. Exakt. Det är ett respektfullt sätt att hedra den avlidne. Jag tror att det är viktigt att sörjande har tid att säga sitt sista farväl. Absolut. Det möjliggör stängning i en svår tid. Och efter begravningen samlas många familjer för att dela minnen och stötta varandra. Ja, den gemenskapsaspekten är väsentlig i sorgeprocessen. Det är en påminnelse om vikten av anslutning under sådana stunder. Lektion 29. Telefonetikett. Jag har märkt att samtal nu sker på telefon mer än någonsin. Ja, kanske för att det inte finns någon traditionell telefonetikett längre. Exakt. Vissa människor känner sig mer bekväma med att prata nonchalant. Det är intressant hur det kan leda till missförstånd ibland. Ja, utan ordentlig etikett kan meddelanden gå vilse eller feltolkas. Jag håller med. Det är viktigt att upprätthålla en nivå av professionalism, även via telefon. Definitivt. Tydlig kommunikation är nyckeln i alla interaktioner. Vi kanske borde påminna oss själva om grunderna i telefonetikett. Bra idé. Det kan hjälpa oss i både personliga och professionella samtal. Lektion 30. New Yorks charm. Naturligtvis är New York känt för mycket mer än bara sin arkitektur. Absolut. Staden har en så levande kultur och energi. Ja. Från konstscenen till de olika matalternativen, det finns så mycket att utforska. Jag älskar hur varje stadsdel har sin egen unika atmosfär. Exakt. Du kan ägna flera år åt att upptäcka nya platser och upplevelser.
Och låt oss inte glömma de otroliga teatrarna och liveföreställningarna. Ja. Broadway-shower är ett måste för alla som besöker. Jag kan inte vänta med att få se en show. Talangen där är fenomenal. Det visar verkligen upp stadens kreativitet och passion. Lektion 31. Shopping för komfort. Letar du efter bekväma kläder? Ja. Jag vill ha något som får mig att må bra men som också ser snyggt ut. Det låter bra. Har du testat någon butik än? Jag vet inte var jag ska börja, men jag har hört bra saker om några lokala butiker. De kan bli jättebra. Ibland har mindre butiker unika artiklar. Exakt. Jag älskar att hitta något som inte alla andra har. Och komfort är nyckeln, särskilt om du har den på dig hela dagen. Ja. Jag tål inte kläder som känns restriktiva eller obekväma. Låt oss kolla in några platser tillsammans. Det ska bli kul. Lektion 32. Att bevara indiskt liv. Hans plan var att skissa på det indiska livet innan det försvann för alltid. Det är ett så viktigt uppdrag, särskilt under dessa tider. Ja, amerikanska indianer dog så snabbt och deras kultur var i fara. Det är hjärtskärande att tänka på förlusten av så rika traditioner. Exakt. Att fånga deras sätt att leva genom konsten var ett sätt att bevara det. Jag beundrar artister som tar sig an sådana meningsfulla projekt. Ja. Det visar ett engagemang för att förstå och hedra deras historia. Jag hoppas att de skisserna ger en inblick i deras erfarenheter och kamp. De kan verkligen lära oss så mycket om motståndskraft och identitet. Lektion 33. Den mystiska Anna Anderson. Inom ett par år dök en kvinna som gick under namnet Anna Anderson upp i Västeuropa. Ja. Hon påstod sig vara någon betydelsefull, eller hur? Exakt. Hon sa att hon var en försvunnen kunglig, vilket väckte en hel del uppståndelse. Det är fascinerande hur människor kan skapa så genomarbetade berättelser. Ja, och allmänhetens fascination av hennes berättelse satte bara fart på intrigen. Jag undrar vad som motiverade henne att ta på sig den identiteten. Det är möjligt att hon sökte uppmärksamhet eller hade sina egna skäl för att göra det. Det är sant. Mysterierna kring hennes liv är fängslande. Det visar verkligen hur historien kan påverkas av individer och deras berättelser. Lektion 34. Krigets inverkan. Istället för att låta det gå under, kom kriget och en 1/8 av hela befolkningen drabbades. Det är häpnadsväckande. Krig har en så djupgående inverkan på samhällen. Ja, det är hjärtskärande att tänka på de liv som störts och förlorats. Exakt. Varje statistik representerar verkliga människor med berättelser och drömmar. Det är viktigt att komma ihåg dessa händelser och deras konsekvenser. Ja, att förstå historien hjälper oss att förhindra liknande tragedier i framtiden. Absolut. Vi måste lära av det förflutna för att hedra dem som lidit.
Jag håller med. Det är en påminnelse om vårt delade ansvar att främja fred. Ja. Varje ansträngning räknas för att bygga en bättre värld. Lektion 35. Meningsfulla souvenirer. En souvenir skulle vara ett bra sätt att minnas denna upplevelse. Absolut. Det är skönt att ha något fysiskt som påminner oss om våra äventyr. Ja. Jag älskar att samla på saker som har en historia bakom sig. Jag också. Det får dem att känna sig mer speciella än bara en vanlig prydnadssak. Har du en favorittyp av souvenir? Jag brukar gå för lokal konst eller handgjorda hantverk. De känns unika. Det är ett utmärkt val. De speglar ofta ortens kultur. Exakt. Det är som att ta hem en del av destinationen. Låt oss hålla utkik efter något meningsfullt under våra resor.